Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Ubba, semifinalserien vänder tillbaka till Örebro. Först och främst, hur har måndagen startat? Nej, men vi har kommit ner här och haft, eller vi ska ha lite möten och gå igenom lite från förra matchen och vad vi ska förbättra. Och så, sen är det bara förberedelser inför ikväll. Stark seger och bra start i semifinalserien när vi slog Skellefteå i lördags. Vad är det som vi gör bra där uppe i Skellefteå? Men jag tycker vi spelar enkelt, vi tar fram pucken och jobbar därefter. Vi spelar fysiskt och ja, men, tar puckar på mål och sånt där. Så att, jag tycker vi gjorde en bra match där nere, så att, det är mycket som vi ska ta med oss hit idag. Din kedja fick en stor roll i matchen då ni var starkt bidragande till segern. Hur kändes det för egen del där ute? Ja, men det, jag tycker det kändes bra. Jag tror alla vi tre tyckte att vi gjorde en bra match senast. Så att, vi skulle bara fortsätta med det och ja, men, som jag sa för laget, spela enkelt. Men även använda våra styrkor där ute och förhoppningsvis göra lite fler mål idag. Din kedja just med Milton och Leo, vad är det som gör er framgångsrika ute på isen? Ja, men det är otroligt skickliga spelare, både Milton och Leo. Leo har sin klubbteknik och skridskoåkning och Milton är otroligt stark och verkligen bara väller fram. Så att tillsammans så tycker jag vi gör det bra och jag tycker vi har fått ut varandras styrkor i varandra. Så att, det har varit bra. Leo född 04, Milton född 03. Börjar du känna dig gammal? Ja, men ja, det är tur att de är längre än mig, så att, det gör väl att man inte känner sig så gammal. Nedsläpp 19.00, hur laddar du upp inför kvällen? Ja, men det är hem, ta och sova lite och sen bara ta det lugnt och se till att man är redo när pucken släpps ikväll. Härligt, bara stort lycka till ikväll. Tack.